så, hej och välkomna till en video. Och nu ska ni få se en Dominion. Med Fabian. Med Fabian. Och du. Dan, dan, dan. Hör man väldigt bra. Väldigt bra. Lite för bra. Jag har gått för damage med docker. Men när jag blir level 6 då? Har du tänkt på det? Oh, hjälp mig svårt sen. Jag går på henne. Eller den här saken. What? Alltså vad är det som laggar så himla mycket? Jag kan inte röra mig av den. Vänta, rör jag. Du rör på dig bara att du inte vet om det ens. Två nu. Det är jättejobbigt för Fabbe ser inte att han rör på sig. Gjorde han inte i början. Nu funkar inte min attack heller. Så nu. Det buggar för Fabbe för han kör på laptop bredvid mig nu. Det är därför det ekar också. 17 nob. Nej, jag vet inte, det är kosa. Nej, jag har 2 kills. Jag ligger före dig. Jag har inte någonting kills alls. Jag har inte gjort någonting så gott. Så. Jag har bara skadat. Kolla hur fin han är när han tar baser. Ah, jag är jättelångt upp igen. Aj, sen är det ut som. Kolla mina dockor. Dockor. Det är fint. Jag är level 6! Ej, minions tar ju topp. Oj då. Jag hjälper mig svårt sen. Kolla KS nu. Boom, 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 boom. Död. Alltså kollar vi alla baser. Eller den jag är på nu är det sista. Men det är den jag är på. Jag är i killing spree tror jag snart. Du är i killing spree efter 2 kills för mig. 3. Nej, nu är jag i killing spree. Mm. Eller ligger först. Dun, dun, dun. Det här är ju en dominion. Eller dominans. Dominans. Jag äger på dimmen. Du, vi borde sätta massa så här dockor och svampar. Ta dem. Här. Utanför dem. Det borde det hade varit. Det kommer. Don't kill me. Oh, vilken KS där. Det var en KS som inte var så bra. Jo, det var bra. Oh, där skulle jag haft en svamp. Så vad håller hon på med? Han försöker fly, men han kan inte. Jo, han kan komma undan. Vänta, om man går där så går han kommer gå i min svamp, tror jag. Ja, det kommer han. Och då kommer han bli slowad. Nej! Jag missar den. Skit. Jag säger inte. Nej, bra. Hoppas inte de hör det. Hoppas inte de hörde att jag är rapa. Oj. Kolla kåsen. Boom, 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 boom. Det fick den. Oh. Kom on. Kom igen, börja med svampar och Adam. Kolla, verkligen är det svamp. Ja, vi måste ju placera så de inte kan göra någonting. Kolla, han kommer inte ta skada bara att gå ut. Dan, dan. Och då tar vi på honom. Nej. Vi är rätt säkra här. Ja. Vi går andra vägen. Och börjar på sidan där eller? Jag har kanske inte sett ut nu men. Det kan jag. Mm. Shit, nu funkar inte min. Jaha. Oh, jag klickade i. Vad gör han? Var är resten av deras team? Jag vet inte, de står av AFK antar jag. De är inte upp. Nej! Du var docka. Åh jävlar du. Jag hade köpt någonting än. Jag ska superchansa, kolla här. Kolla min docka. Nej! Mitt HP. Oh, vad ska du hända? Good game. Good game. Good game. Vi kör en till. Good game. Good game. Eller? Ja, good game. Good men game. Men i alla fall. Okej, nu gick det skitmycket för vi sitter precis bredvid. Vänta, vi måste göra en grej.
Hej! I alla fall, tack för att ni kollat. Hej då!